Det är ju en himla skillnad. Oftast många möten med kunder. Things to do från de mötena som sen ska verkställas i samarbete med teamet. Teamet är ganska litet. Alla gör lite av varje. Man är inte strängt indikerad till bara en kund eller bara en uppgift. Utan på TG är det så att man hugger i det med det man kan. Vilket gör att det är väldigt roligt om det kan jobba. Kollegorna. Ja, men det som gör att det är kul att jobba här är just att vi är ett litet team som är tacksamma för att det är kul att hänga med. Man vet att alla gör sitt bästa och att alla är jäkligt bra på det. Just nu ingenting. Jag vaknade som vanligt av veckaklockan efter alldeles två timmar sömn klockan 7:30. Och då kollar jag snabbt. Har jag någon kids hemma? Ja, det hade jag. Jag väcker dem. Blir snabbdusch. Slåss om badrummet och drar. Frukost är att det är här. Detaljer om tidningsvärlden och omgivning. Speciellt old school. Nope. Det är bara how my mind works. Nej. Stryk. Sluta filma. Klart. Bra. Vad fan finns det för mer slogans? Fick totalt hjärnsläpp. Det bästa med... Nej, det är